Marketplace fynd för 300 kronor och jag kunde inte motstå denna chansen. En Xbox One, den första versionen, 300 kronor med Kinecten. Bara Kinecten går för 500 spänn och uppåt utan att tveka. Ingen handkontroll till, men för 300 spänn bara Kinecten är värd så mycket så slår jag till. För en gångs skull är detta inte att resälla, utan jag är faktiskt i spelrummet som jag faktiskt kommer att göra en kort, eller längre video på väldigt, väldigt snart. Ni fick en liten snabb blick där. Som jag har suttit med de senaste dagarna och fått i ordning så att det blir snyggt och nice. Och här inne vill jag sitta och streama från. Gärna liksom så snabbt och lätt som möjligt. Och Xbox One, den första versionen, är ju lättast att göra det ifrån om man vill köra från sin Xbox. Om man vill liksom slippa och deala med capture cards och inställningar på OBS och allt vad det heter. Så kan man då med... Och så vill man ju att man syns då. Då ska man köra den här Xbox One-versionen med Kinecten. Skulle man vilja använda, det är det som är lite lustigt, skulle man vilja använda den Kinecten till en annan Xbox One, måste man köpa en adapter som är jättesvåra att få tag på. Och kostar ju väldigt mycket. Då måste man ha en adapter till denna sladden. Riktigt bra köp! We'll be right back.
Helt okej runda faktiskt, som jag har stökat till det här. Men vi börjar med en original Xbox handkontroll. Hade en lös sån här och den saknade sin sån. Så perfekt. 45 spänn. En Wiimote on Unchuck med Motion Plus för 106 kronor. Absolut inget så här wow-pris. Men alltid bra att ha en kontroll, så jag tänkte whatever. Squirtle. MagSafe. Någonting. 45 watt eller vad det heter. 40 spänn. Ett bra pris för en sån faktiskt. Och sen har vi faktiskt det bästa spelet. Eller jag vet inte om det är bra, men kanske det ovanligaste spelet jag stötte på idag. X-Men 3 antar jag då. The Official Game med Hugh Jackman. Det ska bli skitkul att testa. Körde ju nyligen igenom Thor. Börjar ju gilla att hitta så här Marvel-filmlicensspel för att sen testa dem. Så det var kul. Sen har vi Star Wars Rebels, Upprorsgnistan. Första säsongen på DVD. Sealed, alltså inplastad. Så den kommer att swappas ut i samlingen då, min gamla. Micro Machines V4, coolt. Micro Machines är en uppskattad tv-spelserie också. De här bildspelen, så det ska också bli kul. Sen köpte jag faktiskt en Hawkeye Marvel Avengers. Vet inte vilken serie den tillhör, men faktiskt kul att hitta. Här har vi två PS1-spel. Klassisk där leftover-hög. Man bara tänker, vad har varit här innan de här spelen? Liksom. Det är någon som har sållat bort de här två. Motocross Mania och NBA Basketball 2000. Tänker lite till Primus där. Vi får se om han är sugen på dem. Massvis med Blu-rays. Jag tog sånt som jag tyckte, som jag ville se, som såg intressant ut. Denna titeln gick jag igång på. Inte för att den är särskilt bra, men den sålde det för mig i alla fall. Fast and the Furious on Tanks. T-34, det ska bli kul, ska ni se den ikväll faktiskt. McBain, en Christopher Walken-film som jag aldrig har sett, ska vara bra. Sucker Punch, kul att hitta på Blu-ray faktiskt. En CGI-fest utöver dess like. Bara kul att ha sett den faktiskt. Jag gillar krigsfilmer. Detta ska vara en väldigt uppskattad krigsfilm. Kul, spännande, lite ovanligt kör för mig där. Ghost Ship. Skräckfilm, minst när den kom ut, så den har en klassisk intro hur hela den här filmen börjar, som vi faktiskt kan klippa in här. Let's do it! GTA 5, komplett med två skivor. Kinect Sports, 25 spänn, 20 tror jag. Blu-rays, alla 20 styck. Och sen så har vi slutligen Cluedo, klassiska Alga. Väldigt gammal, jag vet inte om det var 60 eller 70 eller någonting sånt där. Men gammalt Cluedo-brädspel för 30 spänn. Väldigt nice efter jobbet hall. Tja! Det är lunchrast och man kan... Oh shit, damn! The sun is bright! Come on, oh, vad störigt. Det kommer aldrig gå. Jag satt igår kväll, scrollade igenom Marketplace som jag så ofta gör. Och kommer över riktigt bra PS3 deals. Bestämmer med säljaren. Jag kan hämta den på min lunchrast. Ja, jag slänger ut den i min brevlåda. Kom och plocka. Jag swishar. Och där är det lite så. Om inte jag hade swishat på förhand, då hade någon annan kommit och plockat upp denna. Gäller det högre siffror, säger jag detta som jag försöker knyta upp påsen, så hade jag inte tagit den risken med att swisha på förhand. Det ska man akta sig för. Tänk på det. 200 spänn. Jag tar risken. Vi kör bara på random här nu då. Vi börjar med lite tråkigare grej kanske, och det är faktiskt det är två SingStar-mikrofoner, trådlösa och fina, och så med en liten adapter där. Också tråkigt, men allt eller inget, FIFA 15. Här har vi en dyrgrip höll jag på att säga, men många är på jakt efter Lego Jurassic World. Jag skulle säga att det håller sitt värde på lite under 200 spänn i alla fall fortfarande. PS3 brukar vara lite mer, lite lägre faktiskt. Glömt bort denna Blur racing-spel. Coolt.
Vi har Star Wars, The Clone Wars, Republic Heroes. Faktiskt spelat igenom detta på 360. Not too bad. Star Wars, Complete Saga. Ja, ni förstår varför jag plockar detta. Massa Lego-spel. Lego Batman 3. Här har vi SingStar-spelet. Sedan har vi mer Lego. Undrar många gånger man plockat upp detta. Lego Marvel Super Heroes. Det är ju väldigt populärt. Likaså Lego Batman 2. Sen har vi NHL 14. Sen har vi Minecraft, alltid nice. PS3-versionen är faktiskt inte lika eftertraktad som 360-versionen. Jag har sett på senaste att Minecraft på 360 går alltså till och med över 200 spänn. Inte lika så PS3-versionen, men jag kan ha fel. Little Big Planet 2. FIFA 19. Visste inte ens att den fanns på PS3 faktiskt. Detta är ju väldigt sent i liksom PS3 historien, eller vad man ska säga. Lego Batman. Och sen slutligen Ratchet & Clank All for One. Vet inte vad den ligger på i värde ungefär, men Ratchet-spel ska man alltid plocka. Game Protection säger jag här också. 30 spänn. Ja. Vilken scam alltså. Där har ni det. Vuxa upp med honom, han är lugn, okej? Okay? Vadå lugn och lugn? Fan, fattar det är för ryskigt. Han är lugn, sa jag! What are you doing? Mm-hmm. Smash! Mario Party. Mario Kart! Mario Party! Party.
tror jag besökte 3 second hand butiker. Vi kan börja med detta kuvertet. Detta var Marketplace fynd för några dagar sedan. Kuvertet innehåller Minecraft och anledningen till köpet då såklart. Plockat upp många på senaste, både Marketplace och second hand. 30 kronor som sagt. Styck. Den också, Plants vs. Zombies. Oj. Och Forza. Tillbaka till vad vi plockar upp idag då. Kung Fu Panda. Här är också Kung Fu Panda. Men med Lego Indiana Jones. Och det var fler skivor i denna än vad det borde vara. 2 Indiana Jones. Ja, Kung Fu Panda. Red Dead Redemption. Dirt 2. Star Wars 2, The Original Trilogy. Ronja Rövardotter, Blu-ray. Skräckis. The Possession, ingen aning. Och sen tog jag alla Falk-filmer. Vanligtvis så brukar de vara betydligt dyrare på såna här Blu-ray-boxar. Men 35 kronor styck här. 13-17, 7-12 och 1-6. Så en riktigt fin samling Johan Falk-filmer. Jag är ju inget fan, kan jag säga direkt. Onödigt köp. För 36 kronor. Jätteonödigt köp. Den är sönder där och styret saknas där. Men ja, jag vet inte. Ja, den är jag inte supernöjd med. Schleichhund. 2 Pokémons. Och lite Peppa Pig. Not bad!